Bilder är ett bra sätt att dra uppmärksamhet till din poster och förtydliga ditt budskap. Det kan vara fotografier som visar något från ditt projekt eller bilder som förmedlar en känsla. Ett digitalt foto är uppbyggt av en mängd små kvadrater som kallas pixlar. Om du drar ut ett väldigt litet foto så det täcker hela pappret kan du se vid utskriften att bilden blir hackig. Nu är det sällan ett problem när du gör posters. Man tittar ju på en poster på några meters håll och då ser man inte om bilden är lite hackig. Alla moderna mobiltelefoner och digitalkameror tar bilder i storlekar som räcker gott och väl för en poster, så du kan använda dina egna bilder. Det du kan behöva vara uppmärksam på det är om det är en bild du har fått exempelvis via MS, eftersom många sådana appar krymper bilderna automatiskt. Om du inte har någon bild själv finns det gott om webbsidor där du kan hämta bilder. Min favorit är Pixabay. Och det som är så bra med Pixabay det är att du kan välja när du laddar ner vilken storlek du vill ha bilden i. Den här storleken skulle kunna passa utmärkt. Den här är ännu bättre men den kräver att du är medlem och inloggad. Och det andra som är så väldigt bra med Pixabay det är att det inte krävs attribution. Och det betyder att du inte måste skriva ut på din poster vem som är fotografen. Däremot är det viktigt att komma ihåg att för ett akademiskt arbete ska du alltid kunna redogöra för varifrån ditt material kommer. Och enklast är i så fall att du kopierar den här adressen till den sida där du hittade bilden och sparar den. Bilder kan också vara figurer eller diagram och de kan du göra inne i PowerPoint. Du hittar de funktionerna på fliken Infoga. För att lägga in ett diagram så klickar du och väljer vilken typ av diagram du vill ha. Då får du upp en tabell där du kan ändra så att texter och värden stämmer med det du vill visa i ditt diagram. Om du behöver fler eller färre rader tar du tag i den här lilla rutan och drar utåt eller inåt. När du har lagt in texter och värden kan du stänga tabellen. Och här uppe på diagramelement kan du välja vad som ska visas för texter. Jag tror jag väljer att ta bort rubriken här. Och så väljer jag istället att lägga förklaringarna till höger. SmartArt hittar du också på fliken Infoga och det fungerar på liknande sätt. SmartArt är figurer och du väljer den figur som mest liknar det du vill åstadkomma. Och sen byter du ut där det står text mot dina egna texter. Och är det för många rader så är det bara att trycka på Delete eller Backspace och ta bort en text. Och sen kan du fixa till storleken och lägga den där du vill ha den. Och för både SmartArt och diagram är det så att om du är på verktygsfliken Design så kan du också välja några andra färger som ingår i samma färgskala som ditt övriga arbete. Diagram och SmartArt som du har gjort i PowerPoint kan du förstora eller förminska hur du vill, för de blir aldrig hackiga.